Okej. Okay. Ser jag ut som fucking fake news? Vänta. Fake news. Okej, okay, jag kanske borde byta namn till fake news. För att först så lurade Gordon Yvonne med att han skulle gifta sig. Och jag gick på det, okej? Okay? Jag gick på det. Men nu försöker Ben Mitkus lura mig att KSI har reagerat på hans fattiga låt. Okej, okay? Han postade en story på sitt Instagram-konto där han försöker lura sina följare att KSI har reagerat på hans video som ska få 100 miljoner streams, okej? Okay? Inte ens fucking KSI får 100 miljoner streams när han släpper en låt. Så varför ska Ben Mitkus få 100 miljoner streams på sin låt genom att KSI ska reagera på hans låt? It makes no sense. Ben gick all in, okej? Okay? Next level shit. Han började skriva till mig att Universal, som är hans skivbolag, har claimat KSI's reaktionsvideo, okej? Okay? Så att KSI har varit tvungen att klippa bort den här lilla delen när han reagerar på Bens video. Så nu känner Ben att han har blivit rånad på gratis reklam och blamar Universal för att de claimat videon så att KSI klippt bort den reaktionen han gjort på Bens låt, okej? Okay? Det gick till och med så långt att Ben blandade in sin producent, manager och rövslickare Ari, okej? Okay? Han började skicka print. Han började skicka print. Där Ari säger att vi måste kontakta Universal, de måste whitelista KSI's kanal. Okej, så jag börjar med att skriva, vad sjukt att KSI reagerar på din låt. Okej, squad, jag ska vara ärlig, här hade de mig. De hade mig på kroken som en dum jävla gädda. Men jag började misstänka saker när det började gå lite överstyr, okej? Ben skriver, Universal claimade skiten direkt. Jag svarar tillbaka, jag vet, de gjorde samma med mig. Annars hade jag tagit med mycket mer av din låt. Men de är bara dumma om de claimar KSI. Det är ju en sjuk exponering för er. Okej, men det här är bara spåra lite, okej? Han börjar blanda in sin producent och skicka print ifrån vad hans producent säger. Okej, de sitter alltså behind the scenes här nu och säger till varandra, liksom, skriv så här och så printar jag det och så skickar jag det till Clue. Förstår ni vad jag menar? Next level shit. Universal måste whitelista KSI's kanal. Annars kommer det inte komma någon reaktion, det vill säga han får frikort. Det kan vara dealbreaker det här. Okej, okay, så efter det här så slutar Ben Mitkus svara mig. För att jag hade för mycket frågor. För mycket heta frågor. Så jag började kontakta Ari istället, okej? Okay? Och Ari, det var ingen lätt person att prata med, okej? Okay? Han vill inte avslöja jack shit. Jag ska kolla vad som har hänt så jag blir klokare. Har som sagt en helt annan roll numera, så är inte alls så insatt. Okej, men det var här någonstans de började tappa mig för att jag hade en hel del frågor, okej? Jag ville veta vilken plattform KSI hade reagerat på, okej? Var det TikTok, Instagram eller YouTube, okej? Men det här var någonting Ari inte kunde ge mig ett svar på. Han duckade frågan hela tiden. Så jag började misstänka att det här är shady stuff, okej? Det är någonting som inte stämmer. För att han skulle bara kunna säga, okej, men den var på YouTube, men den är nedtagen eller whatever. Men han kunde inte ens säga det, okej? Så han sa bara att han hade sett originalvideon, men han kunde liksom inte svara på om det var YouTube eller Insta eller TikTok. This is some shady stuff, okej? Okej, vi ska kolla på bevismaterialet, okej? Vi börjar med att kolla på den versionen Ben laddade upp, okej? Och lägg märke till vad KSI säger här, okej? Rulla klippet. Bratan, not hard bass, sai bass. Okay. Bro, why do I look so clapped? Bro, why do I look so ugly, man? The whole family was in on it. Bro, I was a roll today, Jesus! Clue granska sin skit, okej? Okay? James Bond shit. Det tog ungefär 1 minut och 14 sekunder in i KSI's video för mig att förstå att det här är fake, okej? Okay? Vi ska kolla på originalklippet, rulla klippet. The monkey has prime! Yo, he took my prime! Wait, what? Why is my uncle stealing the prime, fam? Just ask. Just ask me if you want some prime. The whole family was in on it. The whole family was in on it. Bro, why do I look so clapped? Bro, why do I look so ugly, man? I can't put that in my house. Bro, why do I look so clapped?
But why do I look so ugly, man? Okej, men jag känner Ben. Han sitter garanterat i soffan nu. Klappa så här med sina händer. Han tänker njuta av den här exponeringen som han får på sin låt som fucking vägrar att lyfta, okej? Okay? Hans musik är som fucking Ryanair som alltid har så svårt att lyfta, okej? Okay? Det är alltid problem med Ryanair. Men, Clue bjuder på exponeringen. Men inte på fake news. Den enda som hade reagerat på den här tragiska hemmagjorda videon, det är typ farsan Baloo om ni bjuder på lite motorolja. Okej, okay. Summan av Kenny Böhman, han driver med sina följare, lurar sina egna fans, försöker lura Clue, men jag går inte på den skiten, din fake ass bitch, okej? Okay? Sitter och kallar mig för bror, jag vet inte vad det är för shady shit ni kör upp i Stockholm där ni kallar folk för bror men sen hugger dem i ryggen. I alla fall, du hade kunnat kontakta mig som vän och säga att du vill göra en PR-kupp och kanske skulle vi kunna göra någonting roligt i nyheterna, och även om du hade gjort det. Då hade jag sagt till dig att Clue, han gör inga fake ass news. Okej, vi går vidare och pratar om Sanna Guidetti som också är gift med fotbollsspelaren John Guidetti. Hon har också en YouTube-kanal med 44 000 prenumeranter. Okej, hon kom nyligen ut på sitt Instagram-konto och meddelade sina följare att hon haft inbrott i sin lägenhet. 2022 börjar så jävla dåligt och det vänder inte för oss. I natt fick vi inbrott i Victoria. Alla mina värdesaker är borta. Kul det ska bli att komma hem ikväll och se hur de slagit in fönstret i vårt sovrum och om det tagit fler saker. Sanna Guidetti har i dagsläget inte gjort någon mer uppdatering kring det här inbrottet. Vi får helt enkelt se ifall hon filmar någonting till sin YouTube-kanal. Jag kommer såklart hålla er uppdaterade om det dyker upp någonting mer. Okej, vi går vidare och pratar om Let Feast som nu avbryter sitt samarbete med Fox och Feast Food då de anser att de inte längre kan stödja varumärket. Let's Feast säger att de anser att företaget bedrivs på ett sätt som de inte längre kan stå bakom och har därför sagt upp sitt kontrakt med Fox och också sålt sina aktier i Feast Food. Okej, så i dagsläget så vet man inte till 100% vad det är som ligger bakom den här sprickan mellan Let's Feast och Fox. Det enda vi vet och känner till just nu är att Let's Feast inte längre vill jobba med Fox och att de har rivit det här kontraktet. Och det är också väldigt många som tror att Let's Feast är en del av Fox eftersom att man har promotat Fox och deras egna drickor under en väldigt lång tid, så att varumärket är väldigt mycket förknippat med Let's Feast. Men så är inte fallet, och om Fox vill ha en ny samarbetspartner och ett ansikte utåt så är det bara att kontakta Clue, okej? Okay? Clue gör gärna ett samarbete med Fox, okej? Okay? Det hade varit nice med en egen Clue-dricka. Ni har min mail i beskrivningen, Fox. Det är bara att kontakta Clue så kör vi igång. Okej, vi ska prata lite love. Okej, vi ska prata lite love. Antonia Mandir och Oliver Hunt har nu dejtat i ett år. Och nu har de för första gången sagt till varandra att de älskar varandra. Nå, gulligt. Rulla klippet. Vi sitter i poolen på Yasuragi. Vi är på spa. Har det jättetrevligt. Och då tittar han mig i ögonen. Ska du säga att du älskar mig nu? Han bara, ja, jag älskar dig. Och då undrar jag nu, vad sa du tillbaka? Jo, självklart sa jag att jag älskar honom tillbaka. Vi går vidare och pratar om Diana Baban som bröt ihop i sin bil på hennes senaste video på sin YouTube-kanal. Hon berättar att hon har någon vän som hon har litat på väldigt länge som också funnits där för henne under alla hennes tråkigheter förra året. Men den här personen har nu visat sig vara någon helt annan person och som tydligen backstabbat Diana Baban. Vi kan kolla på ett klipp ifrån det här rullaklippet. Det har hänt en grej nu med en viss person som jag har så här litat på, som har funnits där för mig jättemycket de här senaste månaderna genom, ni vet, allt. Och som har visat sig vara någon helt annan än vad jag har trott. Och faktiskt känt av. Jag har ju pratat här på min YouTube att jag är väldigt bra människokännare. Jag känner mig jättelurad faktiskt. Jag känner mig typ också lite smådum typ. För det är inte ofta jag så här litar på folk eller umgås med folk eller liksom öppnar upp mig till folk. Och liksom när jag verkligen gör det, då är det ju för att jag verkligen så här, ja, men tycker om personen och känner att jag kan öppna upp mig. Och ja, nej, men jag är faktiskt jättechockad över det som har hänt. Okej, jag har försökt granska vem det är som har backstabbat Diana Baban. Det enda jag kan säga med 100% säkerhet, det är inte Jasse, okej? Det är väldigt många av er som har trott att det är Jasse, men det är inte Jasse, okej? Jasse verkar vara en riktig fucking bror.
Så att jag får helt enkelt återkomma om vi lyckas få reda på vem fuck det här är, okej? Okay? Vi går vidare och pratar om Elvis. Det har varit väldigt tyst runt honom under en ganska lång tid. Han har ju mått lite dåligt, haft covid, haft ångest, varit nere i en djup depression. Samtidigt som han har jobbat på ett nytt album. Och nu så har faktiskt Elvis själv läckt en av hans nästkommande låtar. Vi kan ta och rulla ett litet klipp från det här. Rulla klippet. Vi kan rulla upp en, så rulla upp ett till. Alla dessa hatar på mig för ingenting. Jag vill leva IRL, inte i någon film. Tiden där inne, men baby vi har tid. Hon har gett mig djupa sår som kommer svida i många år. Hon skapar mycket stress, jag är för ung för att tappa hår. Hon har gett mig djupa sår. Okej, det känns som att Elvis börjar byta stil här. Okej, jag börjar digga det här. Jag är inne på det Momo sa i sin senaste video. Att det är tråkigt att Elvis rappar om puffror, knark och allt sånt där. När man vet att han är en person som absolut inte hänger i de kretsarna. Som absolut inte är gangster, absolut inte är kriminell, okej? Elvis borde satsa mer på samhällsrelaterade låtar, löv, kärlek, bra flows, sköna texter och inte beblanda sig i gangsterrap-världen, okej? Okay? För att det är ingen som kommer tro på honom ändå att han är någon fucking gangster. För han är ingen fucking gangster, okej? Okay? I mina ögon så är han en Sean Banan, okej? Okay? En ny Markoolio. Och skulle han ta den platsen som en ny Sean Banan eller Markoolio så hade han kunnat explodera i Sverige, det är helt övertygad om. Tack så hemskt mycket för att ni har kollat på den här videon. Om ni har uppskattat den här videon får ni väldigt gärna prenumerera på YouTube-kanalen. Ni får också lämna en like på den här videon. Det hade uppskattats sjukt mycket. Så ses vi i nästa video. Peace!